God morgon alla glada och välkommen till en ny film. Idag tänkte jag gå igenom lite beten som jag använder mig mycket av på våren. Samt även lite andra tips och få lite grejer jag har med ute i båten när jag fiskar. Beten nummer ett. En busterjörk i shallow. På våren fiskar jag ofta väldigt grunt. Fiskar mycket i skärgården, men även i insjöar. Men då gillar jag att bete som sjunker sakta, så du kan viva hem och göra långa vevstopp. Och därför älskar jag Buster Jerk i shallow. Den har en otroligt fin sidogång. Och sen när du gör vevstoppet, att den liksom hänger i vattnet. Och det har visat sig vara extremt effektivt både stor fisk och på mycket fisk på våren. När man fiskar i grundare vikar. Inför leken och även efter leken. Så busterjörk, shallow. Mitt tips nummer ett. Tips nummer två är alltså ett tailbete. Just den här. En BB-tail från Martin Brunberg. Ett handgjort bete. Men det behöver absolut inte vara. Det finns extremt mycket olika tailbeten. MacMio, Schwarzenegger-tail, you name it. Wolf Creek. Men jag vill ha dem i shallow eller i väldigt svävande version. Och den här tycker jag är extremt bra till det. Du kan fiska den otroligt, otroligt grunt. Och väldigt långsamt. Och det är så jag vill fiska på våren. Samma sak där. Kunna viva händer långsamt, men med vevstopp. Och där tycker jag att det här tailbitet har ju varit extremt bra till. Så det är mitt tips nummer två. En tailbete. Bete nummer tre är alltså en Rapalapeto i den stora storleken. Den här fiskade jag extremt mycket med förra våren och hade ett otroligt bra fiske. Den här fiskade jag dock oftast lite djupare när det kanske inte är 30 cm och till en meter, utan kanske från en meter till 2 meter, så har den här funkat otroligt bra. Den sjunker lite snabbare än de andra betena jag visat, men du kan göra den här otroligt långsamt och den har fortfarande en otroligt fin gång. Så Rapalapeto funkade väldigt bra förra våren och jag tror att det kommer göra även i vår. Så det är ett bete jag tycker ni ska testa också. Sjukt fint, och det finns ju så mycket olika färger och typer. Det finns ju mindre storlek också. Och det jag tycker är roligt med Rapalapeton också är att tailen är ju mjuk, men också att den är avtagbar. Så har du en kompis eller du har flera Rapalapeto i lådan, så kan man även byta tail om man vill ha mixa dem lite. Man behöver ju inte köra som de kommer, utan man kan ju faktiskt byta också. Och den är även kommit i Rapala Otus, och där kan du också sätta på Otus-tailen på den här istället. Det är ju samma bete liksom. Så det är mitt tips nummer tre. Rapalapeto. Så kika in dem också. Färgerna är ju, det finns ju oändligt i alla beten. Så att det är ju, det gör man känner själv och vilken typ av sjö man fiskar i eller skärgård. Sen tänkte jag visa upp de här. Jag är även på med en. Vi har tagit fram lite mussor i, jag och Fredrik. Lättfisk med OS-mussor. Finns i blått och svart. Så skulle ni vara intresserade av en mussa, så skicka ett DM till oss på Instagram, så får ni veta mer. Sjukt roligt. Sen lite grejer jag alltid har med mig ut när jag fiskar, som jag, man inte alltid tänker på, men som är sjukt viktigt. Och det är först det här. Ett första hjälpen kit. Allt ifrån plåster, sax, tejp och lite sådär, ifall olika skulle vara framme. Så det här är otroligt viktigt tycker jag att ha med sig. Ta inte så stor plats. Har du en båt som du alltid fiskar i, så tycker jag att det måste ha i båten. Vi fiskar ju oftast i olika båtar och sådär. Men det här ligger alltid i min väska. Så att ja. Första hjälpen kit. Otroligt viktigt. Sak nummer två. Som man ofta glömmer. Men det är en krokvässare. Just den här är från Rapala. Men det finns sjukt många olika. Så det tycker jag är otroligt viktigt att man kan, om du har fått en fisk eller du fastnar i en sten eller något, men du kan slipa till kroken lite. Och den blir
vassare direkt. Så en krokvässare tycker jag är extremt viktigt att ta med sig. Det förlänger livet på beten och krokarna lite längre. Och du får bättre krokningsförmåga. Så du kanske inte missar lika mycket fisk. Så det är viktigt. Det jag också tycker är viktigt är en avbitare. En riktigt bra en kraftig. Så att du lätt kan klippa av krokarna. Dels om det har krokats dåligt i gäddan. Eller vilken annan fisk du än fiskar. Men så att du inte skadar fisken så mycket. Men när olyckan är framme och du sätter en krok i fingret eller i benet eller vad som helst. Så är det sjukt viktigt att använda en sån här. Så man lätt får av krokarna. Annars kan det bli lite jobbigt faktiskt. Så det tycker jag ni alla ska klicka hem. Och det finns i de flesta fiskeaffärerna. Men även i byggvaruhus. Men tänk på att ha en så pass kraftig så att du får av en bra krok. Som man ofta fiskar med. Utan det ska liksom så. Så det tycker jag också är otroligt viktigt att ni ska med er ut. Jag tänkte åka till den lokala fiskeaffären också en stund. Och se vad de har för tips och tricks kanske inför vårfisket. Och är man ny på fisket och inte känner att man har tillräckligt mycket erfarenhet så våga fråga. Och den lokala fiskeaffären är oftast otroligt bra. De har mycket kunskaper, de träffar mycket folk, får höra mycket. Så jag tänker vi åka dit och snacka lite med dem. Och jag och Fredrik ska även kolla på ett nytt fiskeställe, så det tänkte vi också göra där. Så häng med veckan. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Så där hörni, då är vi i den lokala fiskaffären. Tänkte kika lite nyheter. Ska även prata med grabbarna som jobbar. Se vad de har för tips i vårfisket. Och sen har vi ett ställe också, från Pinewood. Sjukt fint faktiskt. Så det blir det nog till mig och Fredrik. Förhoppningsvis. Ska jag känna och klämma på lite mer bara. Sen får vi se om vi bestämmer oss. Men jag tänker att kika in lite beten så får ni hänga med. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Tjena, David på hjärta. Vad har du för eller tips till gädda på våren? Ja, vi var ju inne lite och pratade om beten tidigare. Yeah. Jag gillar ju Buster. Yes. Gammalt, beprövat. Jättegärna var papegojfärg. Varför tycker du att det är det bästa betet eller bästa färgen på våren? Alltså färg, jag har ingen aning. Den ser ju inte så naturlig ut, men den funkar ju. Ja. Det är något. Och sen är det väl att den är så lätt fiskad. Ja. Jag skulle tro det är därför den funkar. Det är enkelt att fiska liksom. Ja. Lätt att fiska. Och en färg som inte ser jättenaturlig ut, men det funkar bra. Fånga mycket fisk. Ja. Ja. Enkelt och bra liksom. Ja. Less is more då. Precis. Ja men superbra. Tack så mycket David. Inga problem. Så där hörni. Då har vi fått lite tips från David här på jakt igen. Och det blir ju ett ställe från Pinewood också som vi kommer köra med vår och höst. Jag och Fredrik. Vi tar det. Det såg snyggt ut och satt väldigt skönt. Så att nu skickar vi in på tryck och sen kommer vi använda dem i vår, så de får ni se lite mer av. Och jag tänker att jag kan prata lite mer om dem när vi använder dem. Så att tack för att ni tittat. Tyckte ni om det ni såg så summa gärna upp klippet. Och glöm inte att prenumerera på kanalen så hörs vi i nästa film. Let's fish!